God morgon internet. En sak idag ska handla om rymden. Jag har sällskap där. Idag är det den tolfte april eh, och det betyder att egentligen var det igår som jag skulle pratat om att eh, vi äntligen har fått en, en, inom citationstecken, bild av ett svart hål. <hör> Men teknikstrul på den platsen som jag jobbade på igår gjorde att eh, jag fick inte till det. Alltså, det var inte min teknik som strulade, utan det var den, det eh, eventstället som jag var på som inte fick ordning på tekniken, vilket gjorde att hela tidsplanen gick åt pipan. Anyway, det betyder å andra sidan att jag idag sitter på Lufthansa stora konferenshandläggning utanför Frankfurt. Jag ska vara förband till Karsten eh, Spår, deras VD, när de kickar igång ett program som heter Explorers, ett internt Lufthansa-program. Och, och temat, jag det ser ni där. <laughs> och det är ju liksom det är en underbar synkronicitet. Så att ibland blir det helt rätt fast det blir fel. Men jag tänkte alltså prata om det här svarta hålet. Eller bilden på det svarta hålet. Det är alltså då ett svart hål i mitten av, av eh, det stora systemet som kallas för Messier 87. Eh, och Man har då byggt ett, ett, så här, det finns radioteleskop runt om på, på jorden, eller radioobservatorium heter de väl egentligen. Och nu har man då alltså ett gigantiskt projekt under flera år har fått de här radioteleskopen att samverka. Och, och rikta in sig då på att ta en, en bild av det här, det här svarta hålet. Ni har säkert sett bilden vid det här laget. Så det, är, det, är, det är tre bilder som har satt sig fast i mitt huvud runt den här bilden. Den ena är bilden i sig själv för den är jättevacker. Men de andra två bilderna ska jag då prata mer om. Men vi måste först förstå hur fantastiskt det här är. Någon jämförde det med att det är som att försöka ta en bild av en apelsin på månen med sin smartphone. Det är liksom lite grann de här storleksförhållandena, avståndsförhållanden, och, och styrkeförhållande i tekniken vi pratar om. Så vad man då använder de här radioobservatorierna som det är, så som flera mobiltelefoner egentligen utspridda över en stor yta och sen har man då algoritmiskt bearbetat den här datan och fått ihop det till vad som då är är man ganska säker på en trolig bild av, av hur det här ser ut. För vi ska ha klart för oss att det här har ingenting att göra med, med traditionell fotografi. Liksom. Att, du, att du riktar ett, ett, ett objektiv, en lins emot någonting och så fångar du det ljuset som faller in. Utan här pratar vi om radiovågor, vi pratar om enorma beräkningar för att försöka avgöra vad i allt det här bruset som vi har samlat in här nu, är det som egentligen utgör bilden. Och, och som jag sa då, bilden är det ena som har rätt satt sig fast, de två andra bilderna. Den första är en bild på, på en, en ung kvinna som heter Katie, ska vi säga, Katie Bowman. Och hon var alltså fortfarande student, computer science student i USA, när hon var med och utvecklade en av de här algoritmerna som har använts för att, att göra de här beräkningarna. Och Bilden på henne, det är första gången hon får se det här svarta hålet. Den färdiga kompositbilden av det svarta hålet framträda på sin, på sin skärm. Och det är den här underbara entusiasmen inför upptäckandet. Alltså det är så, det är lite grann så jag känner nästan varje dag när jag ser någonting nytt där ute på nätet som jag fascineras av och fastnar för. Um, och Den bilden den är, den, den kommer jag aldrig att bli av den har etsat sig fast på innan. För det är så vi måste känna inför de här underna som vi upptäcker varje dag. Och I hennes fall är det naturligtvis en, en enorm skala på det här. Att, under flera, att, att vara så ung och fått vara med om att liksom skapa det här. Den andra bilden, eller den tredje blir väl då som sig fast, är från en Twitter-diskussion. Jag såg igår, tror jag det var, där någon drog till med den här klassikern som, som är tankeväckande. Att när vi, när vi nu tittar på den här bilden så ska vi komma ihåg att det vi ser här, det hände egentligen för 50 miljoner år sedan. Och då är det någon annan som drar fram lite Einstein och svarar väldigt klokt att nej så kan man inte riktigt se det. För att ingenting kan färdas snabbare än ljuset. Och, och, och därmed också de radiostr radiostrålar som vi, som vi har fångat upp här. Så att det vi ser, det är det nuet. Alltså nuet rider på den energin som har färdats mot oss. Så att det vi ser det är nu. Och runt det sen så blir det en fantastisk diskussion om relativitet och tid och, och sådär. Det är, det är nog så här att det är klart att det finns ett enormt värde för matematikerna och rymdforskare och fysiker och så vidare att få bekräftat Einsteins teorier och få liksom fysiskt bevis för att det här funkar och sen kan man bygga på det in, in i nästa steg. Men det stora värdet av den här forskningen, det är nog egentligen å ena sidan den entusiasmen och den kraften som det ger en människa som, som Katie Bowman här att fortsätta sitt värv. Å andra sidan de diskussioner som var och en av oss kan ha i ljuset av en sån här upptäckt. Och jag blir så lycklig och ödmjukad av det här. Så snälla, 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 ge er in i prata, fascinerar av den här bilden, prata om den och dröm lite grann. Och så sätt spaden i marken och börja utforska, du med. Det här var en sak idag Idag är det fredag så nu blir det ett par dagar ledigt, ses vi på måndag morgon igen.